Klustervapen tror jag kom upp till allmänhetens medvetande sommaren 2006 under kriget mellan Israel och Libanon. För då märkte man väldigt tydligt hur klusterbomber drabbar civilbefolkningen väldigt, väldigt hårt. Och en klusterbomb släpps antingen från luften eller skjuts med artilleri från marken. Och det är en stor bombkapsel som öppnar sig och sprider en mängd små bomber eller detonationer över ett ganska stort område, ungefär stort som ett fotbollsplan. 98% av alla som drabbas, skadas eller lemlästas eller dödas av klusterbomber är civila. Här i Sverige så kom vi ju ganska tidigt i kontakt med andra civilsamhällesorganisationer i andra länder som också hade känt väldigt stor upprördhet och ett engagemang för att försöka på sikt förbjuda just klustervapen. Så vi bildade Svenska nätverket mot klustervapen här i Sverige. Motståndet var ju väldigt omfattande för det första från vapenindustrin själv som hävdade att just svenska klustervapen var ju mycket, mycket säkrare än alla andras. Men om man tittar på den politiska arenan i Sverige vid den här tiden så var det ju, tror jag, för Moderaterna själva som satt i regeringen en självklarhet att de skulle äga debatten kring försvarsfrågorna. Och dåvarande försvarsminister Mikael Odenberg kunde använda argument som att vi behöver klustervapen för att försvara svenskt territorium från utländska anfall. Dåvarande Folkpartiet som satt i alliansregeringen gjorde gemensam sak med oppositionen och sa nu är det dags för Sverige att faktiskt skrota våra egna klustervapen och gå med i förbudet. Sedan klustervapenförbudet trädde i kraft så har över 1 miljon klustervapen skrotats. Det är en otroligt förebyggande effekt för att se till så att civila inte fortsätter att drabbas av klustervapen i krig.